Den flickan som jag stöttar, hon heter Lisa och bor i Borås. Så jag betalar 1173 kronor till henne då varje månad. Och har gjort detta sedan 1992. Man kan inte säga att jag och hennes mamma kom sådär jättebra överens. Men... Oj, nu fattar du det här med Göran. Ja, skönt. Ja, det tar tid för vissa. Alltså, många komiker här ikväll, vi har en massa olika stilar. Så en stil som liksom kännetecknar mig är att jag gillar tjejer. Det som kännetecknar mig som komiker är att jag är observationskomiker. Så ser jag saker omkring mig som det här med situation Stockholm. Så tänker jag, fan, det här måste jag ta upp, va? Och toalettklotter, fy fan vad det kan vara komiskt ibland. Det bästa jag har sett i hela mitt liv. Börja inte skratta innan. Det stod en dam på den så här med kajalpennan så här. Ifrågasätta allting. Under hade någon annan skrivit med en tuschpenna. Varför det? Ja, fantastiskt. Det löser sig själv. Det är underbart. Vad är det värre? Jag kan bli så jävla arg på saker också. Man sitter till exempel och åker tåg jävligt mycket i det här jobbet. Och så... SE kan... Jag äcklar ihjäl mig på SE. För de är så snobbiga med sina uppfinningar som inte ens är halvklara. Jag vet inte om ni har lagt märke till detta. Men om man sätter sig ner i en fåtölj så kan man alltså veta upp en spak här under. Som de kallar för avslappningsläge. Och det är sant, och då kan man så dra i den och luta tillbaks ryggstödet nästan 4,5 centimeter. Och vilken jävla skillnad det blir! Ja, ah, nu ska jag åka till Stockholm från Göteborg. För fan vad skönt. För fan vad skönt det blir. Och nej, jag är kissnödig. Jag kommer inte upp. Just det. Nu kan jag gå och kissa. Jävla skituppfinning, eller hur? Ja, nej. Sen händer saker, tack så mycket ni tre. Människor omkring är också helt absurda. I julas, det här är en sån sjuk historia. Jag står på Fridhemsplan, bodde där då i fjärde hand, fast typ, ja, betalar 8000. Det är svårt med bostadsmarknaden, jag säger det. Så står vi där och trängs i en busskur för att det är så jävla kallt ut. Och man liksom söker lite mänsklig värme bredvid sig så här. Så här 20 pers i en jävla busskur då. Bredvid mig från ingenstans så börjar gubben säga bara: Hej, jag har ju varit naken med din mamma. Och du vet vad vi har, så här, det här händer inte med mig. Alla andra tittar på mig, säg till honom. Så bara, nej, jag vågar inte liksom. Och han fortsätter också bara: Vi har varit jättenakna och här. Men till slut där känner jag ändå, nu går fan den gränsen. Så jag tittar honom rätt in i ögonen och säger så här: Farsan, det står folk omkring här. Ja, gulliga, tack så mycket.